mitt namn är Pontus Gustafsson och ska vara hjärtligt välkommen till ännu ett avsnitt av Gatuslang Freestyles. Idag har jag med mig en riktigt vass MC, Martin Zamora från MMD. Välkommen. Tack som fan. Hur är det med dig då? Jo, det är bra. Lite sliten sen igår, men hej. Gör din grej, döda micken bara. Hej. Hej. Först och främst, varför spelar du dum? Fanns inte någon bättre fast du letade runt. Så jag skrattar, rullar världens fetaste blunt. Några blås och du hamnar i vadderade rum. Mannen, skärp dig, sanningen kan vara hård. Men det blir lite bättre om du tar en drog. Finns så många sorter att smaka på. Kör tills jag spårar ur som ett trasigt tåg. Haft fällor i min väg som i Home Alone. Visst verkar lugn nu med mina homies, no. Jag och brors lever livet. Boats and hoes är fett sliten som jag var med i Rolling Stones. Kommer leva tills jag fyller 300. Fast mina vanor aldrig varit helt sunda. Och när det är dags ska jag dö som en rasta. Och tvinga mina polare röka min aska. Dåligt första intryck, fick en kaststart. Råna hela ditt sällskap med min mask av. Rimblocket lika fullt som mitt askfat. Mörda beats, folk hoppas att jag åker fast snart. Samma gamla sen vi softade på skolgården. Numera liknar mina gage med ett bolån. Om du glor så leder det till stor bråk. Bäst du börjar be oavsett vem du tror på. Sippa på rosé på någon sandstrand. Gussen är från Brasilien med ett franskt namn. Kranen hookar weedet från Amdam. Plus jag kickar denna skiten som Van Damme. Radar upp dem allihopa, tar dem en i taget. Bäst att du älskar dina boys, du får ta en för laget. Jag kommer dit, du bor, bete mig som det hemmaplanen. Finns inga pojkar här, tyvärr det bara veteraner. Sena nätter, korta dagar, så jag lever livet. Pallar inte några lekar, bara ge mig spriten. Festat hårt och ofta klart att jag gått ner mig lite. Feta liner blivit smal som jag var Peter Sifen. Jag mördar varje bit jag kickar på. Inget tittar på, plus jag får fitta som en flickidol. Du skämmer ut dig varje gång din fucking mic är på. Tur att du är hipp och klär dig som det vore 92. Bandana på mig, knuten fram. Såg hård ut tills du fick smaka på min knutna hand. Haffa din guss efter att jag har slagit ut din tand. Solbränd som att jag nyss har varit utomlands. Har jobbat hårt, det bäst jag får betalt. Annars kommer jag och skicka folk till deras vårdcentral. Och det blir bara värre för dig om du slår tillbaks. Det är samma grind för cashen som det varit i åratal. Vill bara fylla upp mitt kassaskåp. Äta gott, lägger en lax på min pastasås. Lever bara denna gång, det är klart jag passar på. Så lite tid, så många droger jag kan fastna på. Shit, vill ha en gus som dricker mycket sprit. Som är från orten men ser ut som hon var lycklig. Som stashar alla mina grejer i sitt smyckeskrin. Plus hon kan starta bilar utan någon nyckel i. Enda drömmarna vi haft är om att bli betalda. Grindat tårter så jag nästan borde blivit adlad. Rulla Moby Dick, jag snackar inte vita valar. Starka grejer känns som att jag legat i en dvala. Jag är tankarna som dyker upp på spöktimman. Vålnader som brukar gömma sig i rökdimman. Allting som de säger har jag hört innan. Jag får käka mina konsekvenser nu som lökringar. Det kanske liknar mer en smörkringla. Det förbjudna smakar sött, det är som en skön kvinna. Har så mycket jag vill göra men jag bör hinna. Hoppas bara att jag inte fuckar upp och dör innan. Min stil unik men jag är inte någon snöflinga. Fast raderna är snöiga. Kickar dubis och jag blåser ut rökringar. Inte känd för att vara den som brukar nödrimma. Alla ser och hör det, till och med de dövblinda. Du kan inte nå den här nivån med några övningar. Folk som dissar mig förvandlar jag till döingar. Vill du vara lika fly får du slösa löningar. Vansen hela livet att vara syndabock. Torskade för små skit, aldrig några tyngre brott. Smart nu men inte när man varit yngre dock. Passa inte in i denna värld jag ville rymma bort. Dagdrömmade, gick alltid runt och nynna något. Livet är en rea där varenda en vill fynda något. Den extra vikten som jag bär går inte gymma bort. Länge sen jag slutar räkna alla dessa styng jag fått. Bakom gråa moln kan jag skymta blått. Känns ändå som mitt i natten när man dygnat dock. Återställer mig men ingefära myntar shot. Kolla bara hur snabbt de kopierar när vi myntat något. Börjar dagarna med lite morgongympa och ansiktskrämer. Därför har jag inga rynkor fått. Har så många rader, var det några ynka block. Hårddiskar så fulla att de inte rymmer något. Finns längst upp på näringskedjan, du är längre ner. Du vet namnet, kallar mig för rapfenomen.
ser du mig på scenen vet du att jag stänger ner hela jävla stället, det har aldrig varit en hemlighet. Började på ruta ett precis som alla andra. Nu för tiden hör de mig och säger aj karamba. Innehållet i påsen är grönt som salamandrar. Plus att jag har lite brunt direkt från Casablanca. Fan, det verkar som jag åldras som ett fint vin. Barnförbjudna rader, inte något finstilt. Du kan inte skriva så du kickar freestyle. Vad jag än har på mig vet du fickorna har flis i. Håller det hundra som jag satt i bikten. Om tusen år studerar man sånt jag har lagt på micken. Så säg godnatt till kidsen. Jag dricker alla dina öl och frågar vart är chipsen. Skiner som jag pryddes ut av ädelstenar. Men lärde mig värdera annat än bara ägodelar. En av de bästa, ingen diskussion är säker redan. Det är nästan inte kul att tävla mera. Går inte återskapa mina penseldrag. Underdriver dem, jag kallar mig för genial. Jag kan inte klaga, tro mig, jag har sett på sämre dagar. Negativa vibbar, något jag inte vill känna av. Vill du vara snäll och backa cirka 20 steg? Det är alltid han som vill flyga som alla skjuter ner. Pah, man är nu sjukt är det. Folk är så miserabla att de vill få dig sluta le. Inga fåglar, ändå hör man alltid samma kvitter. Minsta lilla åsikt, shit vad han är bitter. Livet är mer än bara glam och glitter. Tiden är en ocean utan land i sikte. Jag hissar segel för att ge mig av. Ingen aning var jag kommer hamna, men det ser vi snart. Vill inte ångra att jag var feg när jag ser tillbaks. Ta mig genom livet i en ganska hög medelfart. Vem utövar konsten som han? Skriver vacker poesi av lite nonsens och trams. Gör det bättre än somliga kan. Levt som en matador, jag blir stångad ibland. Jag tror att allting kommer sluta bra. När solen vilar har vi stjärnor vi kan njuta av. Ey, håll bara ut ett tag. Det du ger till universum, det får du tillbaks. Bo. Ja, Martin. Välkommen. Tack så mycket. Det var ju en hel del bars det där. Ja, det var ett par. Ja. Hur kändes det? Det var kul. Det är alltid kul att få rappa. Mm. Även om jag är lite sliten. Vi hade ju en spelning igår tillsammans och man känner det på rösten lite, men det är alltid kul att få rappa så. Mm. Och som sagt, det var mycket punchlines, en hel del personliga grejer också, lite blandat. Hur tänker du när du skriver bars? Alltså, jag kommer från battle rap grejen och punchlines och sådär. Flerstaviga. Jag har alltid varit så här teknisk nörd, men nu har jag börjat skriva mer kanske mogna grejer, så nu blir det inte, nu får jag kompromissa med det för att kunna få ett ärligt liksom innehåll så när man skriver om personliga grejer. Så, men förr var det bara liksom så punchlines och det var typ det som gällde. Ja, jag har ju hört din kommande skiva då, som är ganska mycket personligt, lite och ganska mörkt och sådär. Mm. Och du kommer från battle-kulturen, men hur funkar det att köra den typen av nya texter liksom, i en sån här cypher? Alltså, jag försöker blanda in lite av det gamla i dem fortfarande så att det liksom, så att det på något sätt har samma underhållningsvärde på något sätt, så det inte bara blir så här deppigt eller bara blir känsligt och personligt. Så jag försöker ändå klämma in lite liksom, ja, uttryck och lite bars här och där som lättar på stämningen lite och bara bjuder på skills typ. Mm. Och du växte upp i Jönköping då. Mm. Och det finns en hel del rappare från Jönköping genom åren, men hur du och dina polare, när ni lyssnar på hiphop och så, tänker främst på texter, vilka skulle du säga var inspirerade dig i Jönköping back in the days till att vilja skriva bars? Både på hemmaplan och internationellt? Alltså, på hemmaplan var det inte så mycket, för att vi var bland de första som höll på liksom, och de som höll på var på en sån nivå så att det kanske så här var inspirerande att se dem köra bara för att se att det fanns något, men det var inte inspirerande på det sättet att jag lyssnade på deras musik och sådär. Men nej, det var gamla så här, gamla typ Eminem-grejer, gamla Jay-Z-grejer. Alltså, jag lyssnar på så mycket liksom, det är svårt att säga sådär, men de har jag ju lyssnat väldigt mycket på. Ja, och Jay-Z och Eminem har ju otroligt mycket quotables genom åren. Jag tycker ju Jay-Z är liksom, det är min favoritrappare genom tiderna. Men just nu då,
Jag menar, MJC är ju aktiva fortfarande, men ja. Är det fortfarande de som gäller? Nu är nej, det, nu lyssnar jag mycket på brittisk rap. Lee Scott, Trellion, Cult of the Damned och lite såhär Blah Records crewet. Jävligt feta grejer, så det har jag börjat lyssna på en del. Det känns jävligt inspirerande. De gör den här old school typ av rappen fast på ett nytt och fräscht sätt liksom. Det känns så här nutida så, och det är fett. Och gillar man bars så är ju de bra på det också. Och rappar väldigt långsamt, så det är väldigt tydligt alltså, vad man hör. Ja, exakt. Cult of the Damned liksom, det är ju bara så här, alla deras låtar är ju bara så här posse cuts. Bara så här skitmånga feta verser efter varandra. Så gillar man sånt så är det ju underhållande att lyssna på. Mm. Men vad har du på G här då, framöver? Martin, Samora, MMD, Klicken som du är med också. Ja. Vad har ni på G? Alltså i Klicken så Kef och Dennis Prime har jobbat på ett album. Vinterkriget heter det. Kommer släppas snart. Jag vet att releasefesten kommer hållas 1 november på landet. Här i Stockholm. Och sen så Mash jobbar på ett album tillsammans med Dunkel, eller producerat av Dunkel. Jag har ett album producerat av Dunkel också. Och att vi kommer ha en ganska fet konsert där 1 november i samband med releasen av Vinterkriget. Så det är de grejerna vi har på gång just nu liksom. Mäktigt. Ja, ska vi tacka för idag, glida vidare kanske, eller? Yes. Tagga, ut en sväng.